också ska få sträcka på er lite mer än ni kanske är vana. Förstår ni det? Ja. Och den här kampen den kommer att pågå hela vägen in i skattkammaren. Den är inte över förrän ett lag är ute med skattkistan. Är ni beredda? Ja. Då ska jag dra reglerna. Livgrete och Magda är fastspända och motståndarna står här och ska ösa majs i de här korgarna. Och det gäller för Livgrete och Magda att orka stå kvar så länge som möjligt. Den som är tvungen att släppa reporna först, den har förlorat och nyckeln går till motståndarlaget. Ska vi börja landskampen? Ja, det tycker jag verkligen. La boll, slå igång gången! Då är det bara att läsa på. Bra! Jag kommer. Det är bra tempo, Finn! Härligt! Var rädd om majsen så det räcker också. Tänk på att de här som ligger på golvet, de är svåra att bruka igen. Upp! Du pratar norska också, Gunne. Han är lite sugen på att hjälpa till. Men... Ja, det är bra tempo måste jag säga här. Bra, Andrine! Snyggt där! Ja, det är en del majs på backen också. Man... Hur känns det i armarna? Man vågar Magda inte bara nicka lite lätt. Ni jobbar på bra tycker jag! Ja, var rädd om majsen, var rädd om majsen. Ni jobbar bra. Vi har två tuffingar som är beredda att hålla hårt i repen. Bra, bra, bra! Bra! Jag ser att Magdas hälar har släppt från mattan. Jaså? Och lika liv Gretes också. Ja. Nu har du bara tårna i. Ikke i det, liv Grete. Det är knallbra! Magda, okay, Magda, det går bra! Ja, bra. Nu börjar ta emot! Nu börjar ta emot! Liv Grete, Magda är också uppe från backen. Ja, det är lika mycket på båda sidor kan jag säga där. Kom igen nu! Kom igen! Kom igen! Nu börjar det bli tungt! Nu börjar det bli tungt! Ja, i med den inken nu! Nu är Liv Grete med tårna! Ja, det är här också med tårna! Nu är det bara lite, lite på gång! Det var en väldigt jämn kamp. Ja, de har jobbat det här. Vad jobbigt! Ja, jag var så glad. De jobbar ju jättebra. Lars gjorde på att gå in i mjölksyraväggen när han sprang som en galning fram och tillbaka. Så att de jobbar ju otroligt hårt. Det var ju mycket det som gjorde att Liv Grete...